Okej. Hej allihop, jag heter Isak Udén och hjärtligt välkomna till en ny video. I dagens video så är det dags för en how-to igen. Och idag tänkte jag visa er hur man gör en flare, vilket väldigt många av er har frågat. Och ja, just nu är flare ett av mina favorittrick. Så jag tänkte jag försöka visa er ja, hur tricket går till. Och viktigt, som jag kan säga nu direkt, är att jag vill inte att ni går till någon betongpark eller något och bara börjar träna det här direkt på betong. Utan se till att ni har madrasser och grejer så att ni inte slår ihjäl er. Men ja, vi kör igång. Så mitt första tips till er som vill lära er flare är att kunna göra backflip på studsmatta. För när du gör en flare så är det i stort sett som att du gör en backflip. Du måste våga kasta dig bak som en backflip för att kunna komma runt den. Så jag vill att alla ska kunna backflip. Och sen ett annat tips som jag använde mycket av var att jag stod så här på studsmatta hela tiden. Stod så här, låtsades att jag höll en spark och sen gjorde som en flare på studsmatta. Men alltså utan kick då. Så det är två tips, så lär er backflip på studsmatta och flare på studsmatta och hålla så här som att ni håller ett styre. Och sen när ni har lärt er det på studsmatta så är det ju ja, försöka hitta något ställe där det finns madrasser eller något liknande, något mjukt i alla fall så du inte slår ihjäl det om du skulle fejla på det. Helst en skumpool, det finns typ två i Sverige eller tre i Sverige. Men ja, så det första man ska tänka på när man ska göra själva flaren sen, det är ju kunna backflip först i typ boxhopp och så, kunna göra det. Det är inte ett måste, men själv personligen tycker jag det är lättare om man kan det. Sen är det bara, när man ska göra en flare, det tipset jag fick, första försöket jag gjorde någonsin, då gjorde jag bara en helt rak backflip och landade fakey på madrass. Men då fick jag tipset av Dakota som jag tycker är väldigt bra. Att man gör flaren ska man tänka att man kollar med huvudet på den väggen. Liksom rakt åt det hållet man ska flära åt. Som jag flärar åt höger. Så då ska jag försöka hålla huvudet helt rakt och kolla på väggen där. Så när jag åker upp då i quarterpipen håller jag huvudet där. För då kommer jag få perfekt rotation på flären. Så det är ett väldigt viktigt tips. Och om ni är duktiga på flips och så kan ni börja med att bara springa och typ flära rampen så här. Utan sparken eller någonting. Men själv tycker jag det är läskigare. Men sen är det bara att committa, köra full fart. Och sen liksom åka högst upp till rampen. Börja kolla bak så man använder vinkeln på rampen för att komma runt. Kolla på väggen. Och sen när man är i luften kan man dra ihop sig så här för att snurra snabbare. Men det gör inte jag. För jag behöver inte det. För jag kommer runt ändå. Men det är tips om ni vill snurra snabbare och svårt att komma runt den. Men vad kan man mer säga? Det är väl typ det man kan träna på. Och sen viktigt också är ju inte ge upp. För det är ju ett trick som, det är ju mest läskigt, men när man väl kan det så är det inte så svårt som man tror. Så ja, nu vill jag att ni tränar på studsmatta först och främst och gör backflip och flares där. Och sen när ni kan det får ni försöka hitta något bra ställe där de har madrasser eller något. Så ni kan träna backflip och sen flare. Och viktigt om ni ska göra backflip då, nu blir det lite how-to på det också men jag kanske gör en annan video på det. När ni gör backflip är det viktigaste att ni bara kollar bakåt tills ni ser marken. För om man inte kollar bakåt så kommer man typ fejla och landa på huvudet. Så viktigt när man gör backflip är att gruppera, gå ihop, dra upp knäna och sen kolla bak tills man kommer runt. Och sen när man kan det här som jag sa med flären, man åker upp precis som en backflip fast man kollar åt sidan. Så ja, det är väl typ de tipsen jag har på flare. I alla fall vad jag kommer på nu. Men ja, jag kommer visa en flare till nu så ni får se hur det ser ut. Men annars tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni gillar den. Och ni får jättegärna kommentera nedan vad ni vill se i kommande how-tos och vilka trick ni tycker jag ska göra. Men ja, och ni får prenumerera också. Det hjälper massor. Men nu kör jag igång och gör en flare till här så får ni se hur det ser ut. Så ska jag köra i slow motion här så ni ser exakt hur jag gör. Så det jag gör är att jag åker först rakt upp. Börja luta mig bak, kollar åt sidan och sen ja, gruppera runt. Och sen får man stanna upp den. Om man känner att man håller på att överrotera en flare så är det bara att trycka ut armen och försöka vara så rak som möjligt för då bromsar man själva rotationen. Men ja, nu kör jag igång och visar hur en flare ser ut. Den andra. Thank you.
Så ja, tack så mycket för att ni kollade. Vi ses i nästa video. Ha det bäst och tja då!